Det visar sig då att radikala islamister inte har så god humor som jag trodde. Beklagar nog blanda med katolska kyrkan, men... Allahu akbar, det går lika... Du ler och du blir upplyst och han gör en otroligt bra jobb. Det hör jag så aggressivt ut att till och med mulla kräkar vill ju sagt shit, han var radikal. Om man sätter sånt på kronen som det där så är det bara att jubla, spör mig. Låt din tanke är fri, vem tror du den? Hur rabba terrorist är du då? När du radikaliserar på dig själv, ME. Det var faktiskt så kul att jag trodde mannen kom till gå. Vi har ju kammasutrar, vi kan variera som vi vill. Otroligt bra. Länge sedan jag lärt så mycket som du har gjort ikväll. Fantastisk show. Jag älskar Terje Sporsheim. Och i sal kommer föräldrar till och sitter och sånt. Det är dottern min! Jag kan absolut anbefalas.